Intervjuserie av riksdagens partiledare pågår parallellt med Rysslands invasion av Ukraina. Och det här har naturligtvis dominerat omvärlden. Vi har dock valt att ligga kvar med vårt ursprungliga upplägg för att ge partierna så lika förutsättningar som möjligt och tittarna så jämförbart som möjligt. Idag så har vi Per Bolund här. Det är den 23 mars. Varmt välkommen hit, Per Bolund. Tack så jättemycket. Jag heter Maud Holman von Heine och är generalsekreterare på Folk och Försvar och kommer leda det här samtalet. Vi kommer börja med att prata säkerhetspolitik, sen försvarspolitik och avsluta med totalförsvar och krisberedskap. Jättebra. Om vi börjar med säkerhetspolitik så är min första fråga till dig att vad ser du är det största säkerhetspolitiska hotet mot Sverige idag på kort sikt och skiljer det sig på lång sikt? Ja, just nu så är det ju väldigt tydligt att vi har en osäker omvärld. Vi har ett invasionskrig där Vladimir Putins Ryssland har invaderat Ukraina. Men sen är det viktigt att komma ihåg just att inte bara fastna med blicken på det hotet som är allra närmast ögonen utan att också minnas att vi har en ganska bred hotbild med många olika utmaningar som vårt samhälle står inför. Bara den förra försvarsberedningen konstaterade ju till exempel att klimathotet är det största hotet som kommer påverka vårt land framåt. Vi har ju sett skogsbränder, torka, vilka enorma förödande konsekvenser vi kan få. Så sent som i somras hade vi svåra översvämningar till exempel i Gävletrakten. Och det här vet vi ju från forskningen att det kommer vi bara få mer av om vi inte också klarar av att möta det hotet. Sen har vi också en bred hotbild med både terrorism och cyberhot och psykisk krigföring. Och pandemin har också visat att vi behöver öka vår beredskap generellt. Så att, viktigt för oss är att inte bara fastna med blicken på ett hot utan titta på helheten. Mm. Ni har ju ett parti som lutar mot en grön ideologi som ni beskriver er själva. På vilket sätt kan man märka att den här ideologin formar er säkerhetspolitik? Jag tror på två olika sätt. Dels att vi just försöker ha den här bredare blicken, bilden av de utmaningar och hot som Sverige står inför. Det är väl det ena, att ha ett mer holistiskt synsätt på säkerhetspolitiken. Det andra är ju att försöka att vara förebyggande i så stor utsträckning som möjligt. Att inte möta risker och hot när de väl är liksom, akuta och står inför vår dörr. Utan att försöka jobba så tidigt som möjligt med att avlasta och skapa så mycket säkerhet som möjligt. Och där, det är ju ett skäl till att vi till exempel har väldigt starkt fokus på bistånd. Att vara en aktör som kan bygga upp demokratiska, rättvisa samhällen runt om i världen. För att den vägen minska konflikter och krigsrisker. Men också till exempel att förebygga miljö- och naturskador och naturolyckor som vi också vet bara blir värre och värre ju längre vi väntar med att agera. Tycker du att det har förändrat synen på hur klimatförändringarna och klimathotet påverkar säkerhetspolitik generellt? Ja, jag skulle säga att det är ett uppvaknande som har skett nu, inte minst med Rysslands väldigt aggressiva krigföring och att det visar för oss alla att energipolitik är säkerhetspolitik. Ja, som Ukrainas representant IPCC sa, kriget i Ukraina och klimatförändringen har samma orsak, vårt beroende av fossila bränslen. Det är ju inte bara Vladimir Putins Ryssland som försörjer på det sättet. Det är många icke-demokratier med väldigt tveksam syn på mänskliga rättigheter. Och det är otroligt viktigt att vi också gör stora insatser för att hjälpa den fattiga delen av världen att kunna bryta sitt fossilberoende. Att inte bygga välstånd genom att göra sig beroende just av despotiska icke-demokratier. 2022 kommer ju att utmärkas av Rysslands invasion av Ukraina. Och väst har ju som sagt stått väldigt enade och infört hårda sanktioner. För man ser ju att det här hotar även Europas säkerhet. Vad betyder det här för Sverige och vad kan vi göra? Det är ju väldigt välgörande tycker jag att vi ser att Europa kan ena sig i en sån här svår tid. Det tror jag att många hade stora frågetecken för, inte minst Vladimir Putin skulle jag säga. Där tycker vi att vi skulle kunna vara ännu mer långt framme och faktiskt säga att vi tänker göra allt vi kan för att strypa penningflödet till Rysslands krigsmaskin. Och där vet vi ju att varje elbil som vi får ut på gatorna, varje vindkraftverk som vi får upp är ett sätt att minska vårt och Europas beroende av energiexport från Ryssland. Tack.
Sveriges säkerhetsdoktrin bygger på att vi bygger vår säkerhet tillsammans med andra. Och regeringen har ju utökat stort antal olika samarbetsavtal och även fördjupat samarbetet med NATO. Ser ni det bakom den här doktrinen, och om ni hade makten att ensamma bestämma, vad skulle ni då prioritera? Ja, vi ställer oss helt och hållet bakom att vi bygger säkerhet bäst tillsammans. Dels genom att såklart ha ett välfungerande, starkt svenskt försvar, men att också just samverka med andra aktörer. Finland är ju det land som vi vill ha störst försvarssamarbete och säkerhetssamarbete tillsammans med, men även europeiska länder och även NATO-länder. Sen tycker ju vi att är det någonting som också konflikten i Ukraina har visat, så är det ju att det finns ju en grundläggande osäkerhet genom att Vladimir Putin sitter på en kärnvapenarsenal och också mer eller mindre indirekt hotar med att använda den. Det där visar ju för oss att vi behöver ta arbetet vidare med att bygga säkerhet internationellt. Vi har ju lyckats med att komma med internationella överenskommelser om att förbjuda vapenslag som vi tycker är särskilt förödande. Där är ju vår syn att kärnvapen också borde vara på den listan, och vi skulle gärna se att Sverige var en stark röst för att genomföra det. Är vår nuvarande relation till NATO så den bör vara framöver också? Ja, vi är ju väldigt nära samarbetspartners med NATO. Det kan vara så att det finns ytterligare steg att ta i att ha ännu mera kontakt. Nu, ju mer samstämmig gemensam bild vi har, desto bättre tror vi att man kan agera tillsammans. Däremot så är ju våran syn att Sverige inte ska gå med i NATO. Det finns ju flera skäl till det. Vi vet ju att Sverige internationellt har gjort väldigt stor skillnad i att kunna medla i konflikter, att kunna vara en oberoende part som kan gå in och ha förtroende från båda sidor vid konflikter. Inte minst just genom att vi har varit en internationell aktör med bland världens högsta bistånd, att vi är närvarande i många länder, hjälper till med att få en fredlig utveckling, och det ger oss också ett starkt namn som vi kan använda för att vara medlande och just kunna lösa upp konflikter innan de uppstår. Och där tror vi att det är mycket lättare att ha den positionen om vi inte är med i en internationell försvarsallians som NATO. Mm. Det andra skälet är ju också att NATO är ju en kärnvapenallians, och vår syn är ju att vi kommer inte att kunna få en verkligt säker värld förrän kärnvapenhotet är undanröjt. Och då tror vi ju att det är bättre att fokusera på att nu ta steg framåt när vi ser det här hotet så realiserat. Mm. Att försöka ta steg för att faktiskt få bort kärnvapenhotet från vår värld. Mm. Vi ser flera initiativ på ett utökat och fördjupat europeiskt samarbete inom försvars- och säkerhetspolitik. Vad är er ingång i det? Hur långt bör man gå med de initiativen? Jag tycker att samarbete är ju alltid välkommet, och det behöver vi verkligen uppmuntra på olika sätt. Vi är ju inte för tanken på att bygga upp en EU-armé eller liknande. Så att mer av samarbete, men fortsätta att göra det på en mellanstatlig nivå. Tack. Då tänkte vi gå över till försvarspolitik. De två senaste försvarsbesluten har ju tydligt lagt om förutsättningarna för det svenska försvaret. Hur ser den svenska försvarsförmågan ut idag enligt er? Den är ju väldigt mycket bättre än den har varit och än vad den skulle ha varit om inte vi hade varit med och fattat de här besluten i försvarsberedningar som sedan har lett fram till försvarsbeslut som har gjort att vi har ökat vår kapacitet. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi har en så bred samsyn som möjligt i de här frågorna. Jag är väldigt glad till exempel för att vi nu kunde ha det i den senaste sittande försvarsberedningen kring behovet av att faktiskt nu också öka vår militära förmåga. Men där är jag också glad över att Miljöpartiet har bidragit till att få ett bredare perspektiv och att också helt enkelt lyfta in vikten av det civila försvaret, och att det hjälper inte hur mycket soldater och hur mycket försvarsmaterial vi har om de inte har mat att äta, om de inte har vatten att dricka, om de inte kan få vård när de blir skadade, och att helt enkelt ha med sig det här breda perspektivet på vad det är som faktiskt bygger försvarskapacitet och bygger säkerhet långsiktigt. Försvarsberedningen har ju precis då, alla partierna i den har ingått och har kommit fram till att man ska höja så snart som möjligt, komma upp till 2% av BNP i försvarsbudgeten. Vad är dina förväntningar på att man kan göra på kort sikt?
Jag tror att det går att göra en del investeringar i närtid. Till exempel har det pratats om ammunition och säkerhetsutrustning och liknande. Samtidigt har jag ju respekt för att det tar tid att bygga upp en organisation. Jag tror ju att vi ska lyssna till Försvarsmakten och som också säger att de behöver öka sin kapacitet stegvis. Snarare än att bara slänga en påse pengar på dem och tro att det kommer att kunna användas på bästa möjliga sätt. Folkförankringen har ju blivit påverkad av att värnplikten varit vilande under många år. Hur är er syn på folkförankringens betydelse för vår försvarsförmåga? Jag tror att den är otroligt viktig och jag tror ju att vi måste ändra syn lite grann från en syn som jag tror många känner att det är Försvarsmakten som står för vår säkerhet utan att känna att det är faktiskt något som vi alla är en del av och som vi alla måste känna ett ansvar för. Vi vill ju utöka värnplikten men också omvandla den till en civilförsvarstjänst eller en resilienstjänst som vi kallar det för ibland. Det vill säga att ha personer som får utbildningar, får kunskaper och som kan kliva in och göra viktiga samhällsinsatser vid olika former av krigssituationer men också olika former av kriser. Mm. Staten har ju pekat ut ett par områden som väsentliga säkerhetsintressen, till exempel luftförmåga och undervattensförmåga. Det här får ju både ekonomiska och säkerhetspolitiska konsekvenser. Hur är er syn på relationen mellan staten och försvarsindustrin som ju ofta är de som står då för den här kompetensen? Ja, vi tycker ju att rollfördelningen är som den ska vara. Det vill säga att det är ju privata företag som sköter själva utvecklingen. Men där ju staten genom Försvarsmakten är en stor beställare. Jag var ju själv när jag var med i regeringen som bostadsminister också ansvarig för Fortverket och Statens fastighetsverk till exempel. Mm. Och fattade ju många beslut om att där göra investeringar i våra försvarsanläggningar. Och det är ju inte minst en viktig satsning som behöver göras när vi tänker på helheten. Det vill säga att soldater och försvarsmateriel kan bara användas om man också har fungerande funktioner helt enkelt. Om man har militäranläggningar som också fyller sitt syfte och är moderniserade och fungerar bra. Mm. Cyberförsvar är något som har visat sig vara viktigt, eller cybersäkerhet generellt. Mm. Men om vi pratar just cyberförsvar så är ju Försvarsmakten på väg att starta upp ett cyberförsvarsförband i Linköping. Och vad är er syn på att vi ska ha för förmåga vad gäller cyberförsvar? Ska vi bara ha ett defensivt försvar eller ska vi också kunna slå tillbaka i ett anfall så att säga? Och innebär ett cyberangrepp ett angrepp på vår territoriella integritet? Ja, ett cyberangrepp innebär ju absolut ett angrepp på Sverige som nation och på svenska folket. Sen om det är ett territoriellt angrepp eller inte, det får nog de som jobbar med internationell juridik avgöra. Vi har ju byggt upp ett samhälle som är väldigt beroende av tekniska funktioner, av att internet fungerar, av att vi kan sköta betalningar elektroniskt till exempel. Och därmed är vi också väldigt sårbara om den typen av funktioner slås ut. Jag tycker ju att det är väldigt bra att vi har fattat beslut också om att bygga upp en mycket starkare cyberförsvarsförmåga. Men vårt fokus är ju verkligen där också på försvarsförmåga, det vill säga att vi ska kunna motverka och stoppa angrepp, men vi ska inte vara en angripare själva. Mm. Då går vi över till att prata lite totalförsvar och krisberedskap. Det satsas ju mycket nu på att bygga upp ett nytt totalförsvar och öka vår krisberedskap. Vad tycker ni är extra viktigt att fokusera på i det arbetet? Ja, men där är ju några erfarenheter som vi har dragit nu på senare tid. Det är ju viktiga att ha med oss tycker vi i det här arbetet. Ett är ju just energisäkerheten. Hur sårbart Europa är för beroendet av rysk fossil energi. Och där ju Sverige också har varit där. Vi har ju haft ungefär en tiondel av vår oljeimport från Ryssland. Hälften av våra kärnbränsle har kommit från Ryssland. Fortfarande en del av fossilgasen beror på import från Ryssland. Där är jag ju ganska orolig över att man nu när
priserna till exempel stiger vid pumpen, att man då från många partiers sida vill dra ner på det långsiktiga arbetet. Den reduktionsplikten som vi har infört, som ju är ett sätt att steg för steg öka produktionen i Sverige och ersätta de fossila bränslena. Det är ju verkligen ett exempel på just det sättet som vi behöver arbeta på nu. Men sen är det ju som grundläggande saker som livsmedelssäkerhet. Vi har satt upp ett mål på 80% självförsörjningsgrad när det gäller livsmedel. Just för att vi vet att då skapas det också en större stabilitet och trygghet i olika former av krislägen. Men sen behöver vi ju också rusta sjukvården så att den också klarar av olika former av krisscenarier och klarar av att leverera sjukvård även vid svåra både civila olyckor och svåra händelser i vårt samhälle, men också krigstillstånd. Så att det är ett brett arbete som vi behöver göra. Och inte minst också att kunna bygga upp vår förmåga att möta den här typen av hot, till exempel genom att ha beredskapslager med utrustning som samhället inte kan klara sig utan. Det militära försvaret är ju också idag, till skillnad från under kalla kriget, helt beroende av stöd från det civila samhället. Hur ser du på balansen mellan det militära och civila försvaret? Och vad behöver man stötta främst på den civila sidan för att öka förmågan? Ja, jag tror att det är klokt att försöka hitta en samverkan mellan det civila samhället, civila Sverige och Försvarsmakten, snarare än att bygga upp en försvarsmakt som är ett samhälle i samhället och som har alla funktioner inom sin egen verksamhet. Och där tror jag att det är helt rätt inriktning som vi redan har påbörjat, att öka krismedvetenheten och krisberedskapen inom många olika delar av samhället. Pandemin börjar ju förhoppningsvis klinga av nu, men vad är de viktigaste lärdomarna som vi kan ta med oss, anser du? Ja, men det är väl att vi har en hel del sårbarheter i vårt samhälle som vi kanske inte var medvetna om när pandemin satte igång. Och där är det viktigt också att ha med sig kunskapen om att vi ska absolut inte dra slutsatsen att det här var en engångsföreteelse, att vi inte kan få en ny pandemi igen. Där måste vi snarare ha inställningen att det här var en varningssignal som vi kan använda för att bygga upp en mycket större motståndskraft och beredskap. Tack. Hur ser ni på att återinföra eller införa civilplikt för att kanske hantera kriser och konflikter? Ja, det är ju någonting som vi har faktiskt drivit under en ganska lång period. Så att ha någon form av civiltjänstgöring som jag tror också skulle göra att många fler känner sig kallade. Många som kanske inte känner sig manade att ta vapen i hand, men som känner att man gärna vill göra en insats för vårt samhälle, kan hitta en roll om man också har en civiltjänstgöring eller en resilienstjänstgöring. Senast vi hade ett totalförsvar så var ju mycket av den samhällsviktiga verksamheten i statlig regi. Nu är den ju många privata aktörer som driver den typen av verksamheter. Hur ser ni på näringslivets roll i totalförsvaret? Att den är otroligt viktig, och att där tror jag att vi behöver jobba både med att ställa krav, att vara ganska tydliga i att företag som har en samhällsviktig verksamhet måste också faktiskt klara av att bedriva sin verksamhet genom olika former av kriser. Men inte minst tror jag genom samverkan, genom att ha kontinuerliga möten, att hela tiden påminna om hur vi kan arbeta tillsammans och också genomföra olika former av krisövningar så att vi gemensamt känner oss trygga med att beredskapen finns där. Att hela tiden bygga säkerhet tillsammans tror jag vi behöver göra inom många branscher. Mm. Om man ställer krav så vill ju näringslivet också ofta ha finansiering för att leva upp till de kraven. Så hur hanterar man den balansen? Ja, men i vissa tillfällen så kommer nog staten också behöva gå in och göra den typen av insatser och även kanske finansiera en del saker som går utöver det vanliga. Vi måste kunna ställa krav också på att företagen är en del av just totalförsvaret och också är med och bygger vår motståndskraft. Men jag tror att staten kan ha en väldigt viktig roll. Ett exempel är ju just det här med livsmedelssäkerhet. Det är väldigt svårt för en enskild lantbrukare att investera i en biogastraktor eller en vätgastraktor eller liknande
Där skulle staten kunna gå in och göra beredskapsinvesteringar. Krigsplacera en traktor till exempel som man då använder i privat lantbruk men som man har tillgänglig också vid olika former av kris och krigssituationer. Den typen av samverkan där staten också kan stå för viktiga investeringar tror jag skulle kunna bygga våra motståndskraft ganska effektivt. Ni har ju motionerat om att begränsa utländskt ägande i samhällsviktiga verksamheter. Hur ska det i praktiken gå till? Vi ska ju inte bli främlingsfientliga eller xenofoba och tro att alla utländska investeringar är en risk. Tvärtom skulle jag säga att vi ska välkomna utländska investeringar i svensk ekonomi. Men parallellt med det så måste vi också vara medvetna om att vissa samhällsviktiga funktioner där måste vi också kunna säkerställa och ställa krav på att de faktiskt fungerar vid även mer extrema scenarier. Och då kan det också vara bra att ha dem i offentlig kontroll eller i svensk kontroll. Tack. Sista frågan. Hur ska vi förbereda oss för nästa kris utan att förbereda oss för de kriser vi just har haft? Det är en otroligt viktig fråga och det är ju den stora risken att man alltid har den senaste krisen för ögonen och bygger upp motståndskraft för just den. Jag är ju ganska förbluffad över hur snabbt fokus har gått från pandemibekämpning och att klara av sjukvård och äldreomsorg under en väldigt svår smittspridning till att nu vi bara har fokus på det militära försvaret i princip. Det där är en farlig tendens och där ju vi måste kunna ställa krav på oss själva i det politiska systemet tycker jag att just ha den här bredare bilden, bredare perspektivet, påminna oss själva om att vi har under de senaste åren utsatts för en mångfald av risker och hot och att vi har ett ansvar att faktiskt bygga upp en kapacitet att möta alla de hoten framåt. Och vi har ju, som jag ser, de ekonomiska resurserna och kapaciteten att kunna bygga upp ett ganska bred försvarsförmåga. Och där är ju det militära försvaret, där har vi ju haft lätt att hitta en överenskommelse om att göra ganska rejäla satsningar på det nu. Jag hade ju hoppats och hoppas fortfarande på att vi kommer att ha samma beredskap och samma vilja att göra investeringar när det gäller många av de andra hoten som finns. Till exempel så kom ju Klimatanpassningsrådet med en rapport som för mig var en ögonöppnare som visar på hur enormt sårbara vi är för klimatförändringarnas effekter i vårt land. Avgörande infrastruktur, produktionskapacitet som riskeras om vi inte nu börjar att bygga upp en klimatanpassning och faktiskt bygga upp en större säkerhet för att möta de riskerna. Och vi har ju erfarenheter från pandemin som alldeles nyss har slagit mot vårt land med väldigt stor kraft. Så att här måste vi helt enkelt klara av att ha ett brett perspektiv och att bygga upp en kapacitet att möta en mångfald av hot. Och där tror jag ju att allra bäst förmåga att göra det har vi ju om vi också bygger upp en beredskap där vi inte bara just skaffar kapacitet och utrustning för att möta ett hot i taget utan försöka att ha en bredare ansats än så. Militären till exempel har ju som sin första förmåga och kapacitet att möta ett militärt hot. Men kan de också göra viktiga insatser i att klara av kriser när det är extremväderhändelser eller liknande så är det någonting som vi har väldigt stor nytta av som samhälle. Mm. Tack så mycket Per Bolund. Tack för att du deltagit i vår intervjuserie. Tack så mycket. Trevligt att ha dig här.